Hej! Välkomna tillbaka! Det är slut på semestern, på gott och ont. Jag har haft en väldigt bra sommar. Men jag tror att hösten kommer bli ännu bättre. Vi har jättemycket spännande framför oss. Philip Poon kommer på besök, ska visa och försöka lära mig en gång för alla hur man lägger upp mat lite snyggt. Vi har massa andra roliga besök framför oss. Det mesta förstås inom Sverige. Det blir ju rimligen så med allt elände som är. Och sen så Ja, jag har börjat gräva ner mig ännu mer i korv så det ska vi göra en hel del. Och, eh, jag håller på att försöka få till en riktigt bra helgrillad blomkål. Och, eh, ja, det har gått något några blomkål vid det här laget men när jag börjar få fa fason på det där då ska ni få se hur, hur det blir. Och, mm, vill ni se lite löpande uppdateringar nu när jag inte kanske behöver skämmas för en länge så kolla in mitt Instagramkonto. Där heter jag Johan Hedberg Den här videon Alltså jag har ju medlemmar på kanalen. Man blir medlem genom att trycka på eh, medlemskapen, En liten knapp här, här in under. Såhär ”Bli medlem”. Eh, och bli bara det. Det kostar pengar. Och bli bara det om du är, är över 18 år. Om du är under 18 år då finns det mycket bättre saker att lägga dina pengar på. Du ska framförallt inte lägga dem på någon obskyr YouTuber sådär Utan gör någonting annat för dem. Bara... Var eh, man får lite olika perks, eh, bland annat att eh, kunna hänga med i en Discord-kanal där folk är förbaskat trevliga och där jag försöker, eh, inte under sommaren när jag är ledig, men i övrig tid hänga så mycket jag bara kan. Eh, och som den här videon till exempel har mina medlemmar fått se lite tidigare därför att en av de här champagnerna jag tar upp idag är så pass sjukt bra att jag är rädd för att vi kommer att sälja slut på den. Eh, och då vill jag ju ge mina medlemmar som har liksom varit med några hardcore-fans länge, får inte av försprång. Eh, typ så. Och sen så är tanken att medlemmarna kommer att få se en hel del videos eh, tidigare, innan alla andra och eh, få lite så här extra material och så. Så mycket jag bara hinner med helt enkelt. Idag ska vi prata om tre champagner som jag tycker är svinbra och som inte får den uppmärksamhet de förtjänar. Två av dem kostar under 400 kronor. Vi drar väl igång. Just det, det första vi ska prata om det är nånting eh, det är något som heter malolaktisk jäsning. Och Det är en del av processen som man använder i somliga fall när man gör champagne. Och Varför ska vi börja bli så här förbannat nördiga? Jo, därför att champagne är ju så här, när den är väldigt ung, då kan den ju ha ganska mycket syra. En mogen champagne, där har syran dämpats. Men ett sätt att skapa en rundare champagne, det är att genomföra något som heter malolaktisk jäsning. Och Det är egentligen när mjölksyra bakterier omvandlar äppelsyra till mjölksyra som är mycket, mycket mildare. Och det här var någonting som uppstod spontant förut när man gjorde vin och idag så uppstår det genom att jag tror man har tillsatt till en och så Man kallar det för en andra jäsning fast det är egentligen inte en jäsning. Hela processen med att göra champagne är ganska, liksom, ja, det kräver en hel del och det tar väldigt lång tid. Men vissa utav champagnerna man köper idag har liksom genomgått en malolaktisk jäsning och vissa har det inte. En bra grundregel är att de som har genomgått det brukar då vara rundare och lite mildare, mjukare helt enkelt. Mm. Jag lägger en bra länk i beskrivningen här under till en blogg som heter vininfo.wordpress.com. Han eller hon som har den bloggen har skrivit ett riktigt bra och ganska så djupt och häftigt inlägg kring det här. Jag rekommenderar varmt att läsa det. Det är kul om vi får liksom lite mer, man får lite mer kött på benen då och vet varför man ska välja liksom en viss champagne. Det tycker jag är kul. Men det gör en till en mer medveten konsument. Gud jag har pratat sönder det här redan känner jag. Champagne nummer ett då, då, då heter exklusivt Erics Taillet. Taillet och det är en Blanc de Meunier. När man gör champagne så använder man oftast tre druvor. Chardonnay, Pinot Meunier och Pinot Noir. Och om du gör en champagne på... Och sen kan du använda en massa fler druvor också. Men om du gör en champagne på bara pinot Meunier då heter det förstås Blanc de Meunier. Och det här, eh, jag ska läsa lite. Den, för Jag har alldeles för dåligt minne. Eh, jag lägger förstås en länk till den här och de andra champagnerna i beskrivningen här under. Den här kostar 413 kronor. Det här är dagens, eh, det som kostar mest utav dagens champagner. I tanken var ju att kunna visa liksom bra champagner som man liksom inte blir helt eh, sönderslagen ekonomiskt utav. Den här, den kommer från ett område då som heter Marnedalen på väldigt svenskt uttal. Eh, I champagne förstås. Den är, väldigt, den är väldigt ung i smaken. Den har sm Små bubblor, den är frisk, citrusig. Den passar så himla bra en varm sommarkväll, en varm sensommarkväll. Liksom. Och jag älskar också den här flaskan som är lite unik. Den sitter som en liten knapp här inuti nästan. Liksom. Det är såna här små detaljer, eller som att de har lagt ner lite extra liksom resurser på etiketten här. Ja, det är svinsnyggt. Men den här är mm, tacksam för en folk som kanske inte har druckit jättemycket champagne och tagit till sig. Den är väldigt så här Bra kvalitet till ett lågt pris och det har ju liksom den tydliga champagne kvaliteter i den. Som gör att när folk dricker den här så kanske annars säger så här, ja men det spelar inte så stor roll för mig bara det är något bubbel. Så provar den här så bara, okej okay, vänta nu det är så här det ska vara alltså. Den här är ruskigt ruskigt bra. Jag är så nöjd med den här och jag borde vi kanske ta beställa några fler utav dem hmm? Jag kan ha sagt fel om det där med priset. Det är... 416 är inte den dyraste, det här är dagens dyraste. Den här heter Benoit Munier och det är en Blanc från 2008. Den här kostar 646 kronor. Det är ju, kan ju tyckas vara mycket, men jag rekommenderar att du testar den här på en helt vanlig vardag. Inte ska köpa den här till någon super-födelsedagsfest och gör värsta hypen kring det Utan den här förtjänar att öppnas i lugn och ro när man förtjänar det som minst. Det som är med den här då, det är att den, den är gjord på 100% chardonnay-druva. Den heter då bland Blanc. Och det är någonting som nästan alltid innebär att det är ett friskt och härligt syrligt vin. Liksom Syrligt vad vi kanske att ta i, men en tydlig syra i den. Den här. Den klarar ju att lagras lätt 10 år, men man kan dricka den idag också. Men 2008 var ett väldigt unikt champagneår som inleddes katastrofalt och avslutades helt otroligt bra. Och champagnerna från 2008 är nästan uteslutande, eller utan undantag, helt amazing! Ja, men kan du så köp fyra flaskor. Drick en nu, så drick en om tre år, en om 6 år en om tio år och bara jämför. Så det gäller att komma ihåg skillnaderna. Men, men ändå, den här är riktigt, riktigt smarrig. Det här är också lite roligt att jag, är så här, jag har blivit allt mer och mer allergisk mot så här, hypen kring biodynamiskt vin. Att det är så här, folk köper biodynamiskt vin för att det är biodynamiskt vin. Och det är inte alltid att det är så här, guld och gröna skogar och framförallt det är det inte det som är liksom den stora så här, räddningen för miljön. och Hela den biten. Och det viktiga är att köpa ett vin som man faktiskt tycker är gott. Och den här odlaren, han är lite cool för han är ju så supernörd och han har valt att inte liksom sätta någon stämpel. Eller, eller, för att han inser också att det är inte är svart eller vitt. Utan han bara brinner för att göra sjukt bra vin och försöka ta hand om miljön på bästa sätt. Och inte liksom sätta sitt speciellt fack. Jag gillar det. Det tyder på att man är lite så här, jag vågar vara lite kritiskt tänkande helt enkelt. Så att ja, Benoit Mignet. Länk i beskrivningen här under. Köp i alla fall en och testa. Och alltså sen har vi La Pèce de Resistance som vi har pratat om tidigare men som nu har blivit ännu bättre. Vi pratar om Leclerc Massard. Och som ni ser, det här är också en Blanc de Blanc. Och den här, och håll i hatten nu, den här kostar 380 och det är utan tvekan ett av de absolut bästa champagnerna jag har druckit under 600 kronor. Hade den här kostat 550 hade jag tyckt att den varit superprisvärd. Och då har jag köpt 2009 som var bra. Men det som är häftigt är att jag såg på Instagram att importören har nu växlat årgång. Då kan vi tänka sig att de börjar sälja 2010. -orna. Nej, de har börjat sälja 2008. -orna till samma pris och de är liksom så här mycket bättre ändå. Så att jag är helt upphetsad. Idag har jag beställt sex stycken flaskor eh, därför att jag, jag förstår att det här, är, det här är bara att köpa och lägga undan. Den här är väldigt ung, det ska man ha klart för sig. Den är god att dricka idag men den vinner på att lagras. Så... Och här är också nackdelen att du måste köpa kollin om minst tre stycken. Därför att åh, det blir för dyr frakt annars och de har väl låga marginaler på de här. Så jag har inga problem med det överhuvudtaget. Gå ihop med några vänner och beställ en flaska var i sådana fall. Den här dricker man utan att skämmas nu, men den mår jätte, jättebra av att lagras också. Och som sagt, va? det här är då en Blanc de så det är bara chardonnay-druvorna. Men alltså titta på den, den är så jäkla fin ja. Jag vet att det är så här, etiketterna är inte allt, men det är så en så viktig del hur de ser ut. Och den här känns ju bara som att man blir helt lycklig av den här. Alltså, fy far. och Le Clementin Massard är en sån, den odlare som jag verkligen skulle vilja besöka ändå. också. Tänk på det här, hög syra, mycket citrus, mycket gröna äpplen. Och när man har gröna äpplen, tänk att man tar tuggan av ett Granny Smith. Nu är det en smaksensationen som uppstår. Där har vi det här nu. Va? Och eh, ja. Ska du göra någonting idag då beställer du tre flaskor av den här för den här är svinbra. Och Jag tror... Jag vågar nästan utnämna den här till den, en av de topp fem mest prisvärda champagnerna på Systembolaget just nu. Ja, det var väl ungefär det. Nästa vecka då ska ni få se hur man gör en porchetta från grunden. Det är svingott. Um, no pun intended. Och så ska ni få se um, när jag och Janne Blomqvist var till Anderstorp och körde F1-bil. Och sen åkte hem till Uppsala och körde F1 2020 som är ett Fruktansvärt roligt spel. Och eh, det kan vara så att vi hinner sticka in ett par videos till också. Så om ni inte redan prenumererar så gör det. Jag tycker ni det här var kul, spännande, intressant. Tryck gärna på like. Alla länkar finns i beskrivningen här inunder. Och ja, tusen tack för att ni kollar. Nu, eh, nu är semestern slut. Nu kör vi igen helt enkelt. Ha det bra. Tjingeling.